Hejsan på er allihopa, välkomna tillbaka till mig och min kanal. Idag är det äntligen dags för en till NKD video här på min kanal. Ni ser att allting ligger här bak i en hög. Jag har första plagget på mig. Innan vi kör igång med den här lilla halen, styling videon, vad vi nu vill kalla det, så har jag såklart en rabattkod. Och denna gången är koden MOAH15, alltså inte min vanliga kod, utan vi har bytt kod till MOAH15. Den ger er 15% rabatt i en hel vecka på en NKD. Så är det någonting som ni vill handla inför vintern, inför hösten, något nytt plagg som ni behöver eller som ni vill unna er, så har ni min rabattkod att handla för. Nej men alltså, det här är typ den största halen som jag någonsin gjort på kanalen, för att jag har beställt hem så otroligt överdrivet mycket grejer så att ni anar inte. Herregud, säger jag bara, vad grejer jag har att visa. Så jag tycker bara att vi kör igång på en gång med det första jag har på mig, som är mysigaste sätt. Okej, vi kör bara. Vi börjar med tröjan. Den här har jag i storlek XS och den är väldigt, väldigt stor för att vara en XS tycker jag. Men färgen är alltså perfekt. Den är så här ljus, alltså verkligen ljusbeige. Helt jäkla magisk. Alltså kolla vad fint. Nej men alltså, den är som ni ser helt underbar i färgen och den har så här gos inuti som jag älskar, älskar. Sen har vi mjukisbrallorna till. De här tog jag i storlek S för att jag ville att de skulle vara lite större liksom i benen och sånt där. Jag tänkte liksom att de kommer vara ganska bra i midjan eftersom det var resår. Men ni ska bara se hur stora de här är för mig. Det här är en small. Alltså jag tror inte ni ser hur stora de här är. De liksom halkar av mig. Det är verkligen helt sinnessjukt. Jag älskar de här byxorna. De är så himla mysiga. Men jag hade ju tänkt att jag skulle liksom kunna ha det här sättet i skolan. Jag kan inte ha det för att det är så stort i midjan att jag måste dra åt så hårt att det blir väldigt liksom konstigt här bak. Det blir som en liten påse här bak för att de är väldigt stora. Så att om ni ska beställa det här setet, tänk på att gå ner en storlek, minst en storlek. Jag hade behövt ha två storlekar mindre för att den skulle sitta som jag ville i midjan. Så att det är väldigt stora storlekar i just det här setet. Så att beställ det i en storlek mindre ifall det är så att ni vill ha det. Beroende på hur ni vill ha för fit och vad ni har för kroppstyp och så. Jag är 1,65 och har ganska smal midja. Men älskar det här setet, så himla mysigt. Jag har också lite örhängen som är nya. Jag har samma på båda öronen. Det är hängande örhängen som är en liten stjärna på, lite diamanter här och sen en stjärna här och här uppe en sån här liten kaff som man bara ploppar dit utan att ha ett hål. Jag älskar såna för att jag vill inte ta hål här uppe för att det är så svårläkt. Det här kommer i ett lite större pack liksom. Det är ganska många örhängen och billigt för att vara så himla många. Jag tror det kostar typ 149 kronor. Perfekt. Älskar NKD-smycken. De har så bra kvalitet verkligen. Har aldrig varit med om att någonting har rostat. Så det är jag väldigt glad för. Jag har ingen aning. Jag har inte använt liksom alla smycken, men jag har ringar och sånt där och ingenting har rostat. De här är, nej men jag tyckte de var så himla fina. Så här ser de ut. Och det här är bara ett tips till er som känner att ni inte kan förgylla typ en outfit eller så. Jag tycker det själv är ganska svårt att göra en outfit, alltså bomb så här. Men då hjälper verkligen smycken. Mycket halsband, örhängen, mycket så här som syns liksom. Jag tycker det är så himla snyggt. Och något annat som ni vet att jag alltid använder, det är ju att jag alltid har håret uppsatt. Förr var jag så här, gud jag är så himla ful i tofs. Men jag hatar att ha mitt hår utsläppt. Jag tycker det är sjukt irriterande. Det är jättejobbigt, jag har alltid tofs. Det tror jag att ni vet sen innan också, att jag alltid har scrunchies i mitt hår. Och då valde jag att beställa hem några till som är lite finare. För jag har bara haft sån här tränings-scrunchies hemma sen innan. Så jag beställde ett så här tvåpack. Ett med leopard ifall man har en basic tråkig outfit. Då kan man spicea till det. Och sen vad jag har i håret nu är den här vita. Jag ska snart färga mitt hår och då kommer det här bli så himla himla fint. Och så matchar det till det här setet också. Nej men alltså jag tycker att vi byter om till en annan outfit. För att den här outfiten har ni ju sett nu liksom. Okej, fast vad är det här för pang outfit? Fast alltså, skojar du eller? Det här var typ det snyggaste jag har på mig på länge. Vi kan börja med att jag har valt en ny väska. Det här är ju en supertrendig väska. Den här har typ alla från NKD. Den har alltså grym kvalitet. Det känns verkligen äkta fast det inte är äkta läder liksom. Snyggt mönster.
som ni kan se. Den är svart, den här finns också i vit. Den har ett band som man kan göra lite längre, men jag älskar att det är lite kortare så här. Perfekt vardagsväska. Men vi kan börja med tröjan som är, alltså som ni ser så är den lite typ ballongig i ärmarna och så är den V-ringad och lite kortare, vilket jag älskar. Kanten är så här perfekt tunn kant också. Så man kan vika upp den lite om man vill. Den här har jag tänkt att jag ska ha över skjortan. För att jag tycker det är så himla snyggt när det är V-ringat, så kan man ha massa halsband. Eller att ha den som den är nu med någon fin typ spetstopp. NAKD har ju för övrigt hur mycket fina spetstoppar som helst. Jag har en röd därifrån som man lätt hade kunnat ha under den här också för att få lite mer färg. Jag har en till svart, men den är inte här. Byxorna är, det är de snyggaste byxorna som jag har ägt. Alltså jag skojar inte. Alltså ser ni på det här, de är beige och tajta och så är de liksom i skinn. Sen har de något litet streck här som går runt benet, så har de dragkedja där uppe och dragkedja här i sidan. Tyvärr är de lite för små. De är lite korta och jag kan typ inte böja mig ner utan att se att det blir lite så här. Man ser mina trosor. Jag har storlek 34 i de här. Jag hade behövt en storlek 36. Så att jag har alltid 34 i NAKD. Ibland är det undantag som dessa och då går jag upp en storlek. De här har jag även i svart. Jag tänker att jag kanske inte behöver visa dem på eftersom dessa också är lite små. Men de här var minst lika snygga. Satt liksom likadant. Jättebra kvalitet och de är lite stretchiga. Det är bara typ i benen som de är lite tajta, typ i knät. Annars är de ganska stretchiga här upp till liksom. Så jäkla tråkigt att de var för små. Jag får beställa ett par nya någon annan gång. För det här var de snyggaste brallorna jag ägt. Alltså fatta vad snyggt att gå ut i de här till någon snygg festtopp. Okej, men vi har massa mer plagg som vi ska gå igenom. Först och främst kan jag visa en klänning som jag tyvärr inte kan visa på. För den, alltså den var så stor att den ramlade av. Den här, jag kan klippa in en bild här så att ni får se den lite bättre. För att nu är den liksom inte knuten. Den är super skön och är så fin som ni ser på bilden. Men den var väldigt stor. Det här var en storlek S. Jag tänkte liksom till höga stövlar i vinter och någon snygg kapp. Så I'm so sorry att den är för liten. Men min stora syster eller någon annan i min familj får ta den helt enkelt. Den är super fin som ni såg på bilden. Men hörni, vi går vidare till nästa outfit som jag inte har valt ut än. Är ni redo för nästa outfit? För det är jag knappt själv. Alltså jag vet inte hur jag ska ta mig själv i den här outfiten. Nej men alltså helt ärligt, det har ju varit så himla trendigt att ha klänning och höga stövlar nu i höst. Alltså det är ju modet om man säger så. Vi kan ju bara börja med stövlarna. De är så sjukt jäkla snygga. De har liksom snörning och sen har de en dragkedja. De är lite högre och de är så bekväma att gå i. Varma, perfekt i vintern. Man kan ha över jeans också. Tycker det är asballt verkligen. Men hur gulligt med en klänning. Det här är en skjortklänning och jag trodde inte att den skulle vara så här präst. Typ demonpress. Jag ska inte, alltså ni ser ju kragen här att den är lite så här. Ja, inte riktigt min grej. Men det jag tänkte mig med den här klänningen var att jag skulle ha en väst över. Typ den här västen, en beige stickad. Så jag ska testa det. Det här var ju det jag tänkte då. Och det kan vara en flopp och det kan vara riktigt snyggt. Jag har faktiskt inte testat med västen på. Okej, det här vart så mycket mer jag. Alltså jag funderar på om jag ska klippa bort den här kragen och bara sy igen. För att jag tycker att klänningen är så jäkla fin ensam. Men kragen var inte riktigt min grej. Jag såg faktiskt inte den på hemsidan. Men vad tycker vi? Är inte det här en supergullig höstoutfit och sen typ en väska? En beige väska eller en svart väska? Jag tyckte det var så himla gulligt. Det var liksom min tanke med stövlarna och med svarta klänningen att ha en väst över för att göra den lite mer höstig. Det här skulle jag lätt kunna gå i. Ska bara fixa till kragen. För den gillade jag faktiskt inte. Jag beställde faktiskt hem en annan väst också som jag tänkte att vill man inte ha beige så kan man ju ha svart över. Den här ser ut så här och den är ju så här sweatshirt material. Ni vet förra gången så beställde jag en sweatshirt som var i samma material men långärmad liksom. Det här är då en väst i samma material typ. Men den hade jag tänkt att man kan ha över en annan tröja som jag beställde hem som är beige. Så att jag sätter på mig ett par jeans, en beige topp och sen så ser vi hur västen ser ut till det här tycker jag. Det blir nog asbra. Okej, så här ser den beige tröjan ut som jag har beställt. Alltså jag kände verkligen att jag behöver en långärmad, ja men den här är ju ribbad liksom, vanlig tröja som man kan ha till typ ett par jeans. Man behöver inte göra det så himla mycket. Jag tycker verkligen att jag har så himla mycket plagg som är liksom fina som jag inte kan ha till skolan för att jag känner liksom inte att de är bekväma nog att gå i.
i skolan. Men alltså, det här är ju en så här vanlig jäkla vardagstopp. Och sen har vi jeansen också, som är mina favoritjeans på hela NKs hemsida. Jag har dem i blått sen innan. Och de blåa är magiska. Alltså, de här är lite mjukare än de här. De här är lite mer jeansiga. Men jag har storlek 34 på båda två. De sitter som en smäck på mig. Tycker de sitter asbra. De blåa var lite tajtare i rumpan i början. Alltså tips till alla er som har liten midja. Köp en storlek för liten. När ni får på er byxorna, om ni ens får på er byxorna, så kommer det kännas jätteobehagligt. Alltså det kommer vara så tajt att ni knappt får luft. Det kommer vara så himla tajt i rumpan att ni tror att så här, det här kommer aldrig gå. Använd dem en dag så kommer de sitta som en motherfucking smäck. I slutet av dagen, det gör jag jämt, det är därför jag alltid har en mindre storlek än vad jag kanske behöver. Men då blir de alltid för stora i midjan och i benen. 34 är bra för mig. Okej, det jag tänkte var då västen över. Men det här kan ju bli lite tokigt eftersom det är typ lite olika material. Alltså, jag diggar ju verkligen det här. Älskade att kragen stack upp lite här så att det ser ut som att det typ är tvångströja. Det här var ju skitsnyggt ihop, den här och den här. Kanske inte med de här jeansen just, för att de är lite större. Men om man har typ ett par skinnbrallor. Jag gillade den här västen, jag tror att den fanns i typ 1000 färger också. Precis som den här sweatshirten som också är från NKD. Okej. Nice. Hur mysig var inte den här tröjan? Den här tröjan tog jag i storlek medium. För jag tänkte att man skulle ha en så här lite större tröja till ett par typ tight. Så att den gick lite längre ner. Så att det blev typ som en klänning fast man ändå kan ha byxor. Ja, men typ ett par skinnbrallor. Hur snyggt? Men så stor var den faktiskt inte. Jag hade kunnat gå upp liksom fler storlekar. Perfekt liten polokrage. Supergosig och mysig. Fin färg. Och jag tror att den fanns i fler färger. Jag har faktiskt en tröja som är typ likadan. Också i en rosa färg. Fast det här är liksom utan polo. Lite tunnare i materialet. Och sen så har den liksom ballongärmar. Den här hade ju också varit mysig. Den här tog jag i en storlek S tror jag. Nej, XS är det här. Jag gillar ju rosa och rött på hösten. Det är ju min favorit. Okej, här har vi ju en riktig pang outfit. Alltså, det här är den snyggaste toppen jag äger just nu. Den är i så här fake läder. Den har puffärmar och sen så har den liksom det här mönstret. Eller vad man ska säga, ni ser ju hur den är liksom... Ja men ja, ni ser ju, den är svinsnygg. Sen till det så har vi ett par skinnbrallor som är liksom... De är inte lika glansiga som vanliga skinnbyxor är, utan de är lite matta skinnbyxor kan man säga. De här var alltså så otroligt stretchiga och väldigt formade efter höfter. Alltså det är så mycket format efter höfter så att jag liksom... Jag som har lite bredare höfter, de är till och med lite stora för mig där. Det här var en 36 kanske jag tog i de här. Ja, precis. Jag vet inte varför jag tog en 36. Jag tror det var för att mina andra skinnbyxor från NKD som är glansiga, de är väldigt tajta. Jag trodde det skulle vara lite samma med de här. Men de här var väldigt, väldigt stretchiga. Alltså väldigt stretchiga. De sitter sjukt bra i rumpan. Alltså verkligen, de formar sig efter stjärten och går in lite så här. Det är snyggt. Så jag rekommenderar att gå ner en storlek i de här. Och så väskan till och sen den här lilla tofsen här. Så snyggt. Okej, jag har bytt topp till en vit, också typ festtopp. Som jag skulle kunna ha i skolan också. Men jag har fortfarande spetstoppen under. Men det här är väl kanske mer en sån här tröja som ska vara så här. Den är puffig i armarna. Och sen är den ganska lång här. Så att jag har bara vikt in den lite grann så här. Jag har en sån här liknande som inte är från NKD som är för kort i armarna. Det är en sån modell men jag hatar ju det. Så att då såg jag den här på hemsidan och bara shit, jag behöver en sån i vit att typ gå ut i nu när det är vinterhöst. Asnice ju eftersom den är långärmad. Så himla fint. Och sen så kan man ju ha liksom... en spetstopp under för att då gör det ju ingenting att BH-banden syns. Annars tycker jag det är vedervärdigt när BH-banden syns. Lite V-ringad, väldigt skönt material. Sitter bra tycker jag. Okej, jag har beställt en blus som är beige. Alltså den här är ju så sjukt skrynklig just nu. Men så här ser den ut. Den är långärmad och sen så har den en liten krage så här. Det jag tänkte mig med den här blusen var att man skulle ha den här utsläppt så här över typ ett par skinnbrallor. Och sen ha en väst över. Men min väst är liksom inte samma beige som den här. Men jag tror typ att man kan ha den här för sig. Vi kan testa och sätta på oss den. Oh, vilken jäkla transition hörni. Som ni ser, den är lite längre så här. Nu är den ju sjukt ful när jag inte har strökit den eller stimat den. Men jag tycker ju liksom, när man stryker den
och bara har den så här och sen har typ massa gulliga smycken som bara hänger ner så här, då kommer ju det vara assnyggt. Och sen så knäpper man ju den i bak. Men jag tror säkert att man kan ha en tröja över, typ en vit stickad tröja. Den som vi testade innan skulle ju typ kunna gå. Nu är den ganska V-ringad och den här tröjan har en krage, men annars hade man ju kunnat ha det till liksom för att poppa outfiten lite mer, för det kan ju vara lite tråkigt att ha så här. Men superfin blus, jag tror jag har i typ XS i den här, så den är väldigt alltså oversized i modellen, även fast den inte står att den ska vara där. Men asfin, jag gillar ju beige till hösten, jag tycker det är så himla snyggt verkligen. Men nu tycker jag att vi sätter på oss en lite mysigare outfit. Och till sist så kör vi det bästa av det bästa. En till klänning och en jacka. Okej, så vi kan börja med det här linnet. Alltså, vem behöver inte ett vanligt basic linne i garderoben? Jag behöver i alla fall. Och jag älskar ju såna här tunna band, jag tycker det är mycket snyggare. Det här linnet var lite liksom högre upp än vanliga linnen. Vanliga linnen brukar ju gå kanske hit. Men det här var lite högre upp, tyckte det var så himla snyggt. Jag tog i storlek S för att mina bröst skulle få plats i linnet. Och sen, de här mjukisbrallorna som är liksom tajta, tog också i storlek S och de sitter bra. Alltså ni ser ju, de sitter ju liksom som en bomb i rumpan, vilket alla vill. Men jag tänkte med den här outfiten att man slänger på sig en liksom stickad polotröja över, för att den här är ju också ribbad precis som tightsen. Så att vi testar det. Alltså ja, så jäkla mysigt. Alltså det här är typ allt jag vill resa i. Alltså för er som inte vet det, så åker jag väldigt mycket till Göteborg och till mina syskon bor där nere, och jag har jättemycket kompisar där nere, så att jag reser väldigt mycket i bil och tåg ibland. Och det här är en sån outfit som jag bara vill liksom resa i. Alltså sköna brallor och en skön gosig tröja, alltså perfekt nu till höst och sånt. Och sen så har man bara en snygg stor jacka. Alltså vet ni, jag kan inte hålla mig med att visa den här jackan. Alltså ni vet ju att det här är det gosigaste som finns. Alltså kolla på den här jackan. Den är typ, alltså lite gammelrosa. Älskar verkligen färgen, är typ lite lila i sig. Och sen så har man två stora knappar som man kan knäppa. En bam. Alltså hur gosig, jag dör. Men hörni, vi har en sista grej. Och den här känner ni igen från förra halen, fast jag beställde en ny färg. Så fin. Det här är det sista och ja, det är inte det minsta om man säger så. Här har vi den hörni. Manchesterklänningen som jag visade i rosa sist. Den finns också i vit. Och den missade jag helt förra gången. Annars hade jag beställt den vita först. För att min mamma har den rosa nu. Och vi båda älskar de här klänningarna. Det här är verkligen så jag. Alltså fatta och gå ut i den här med stövlarna. Nej men är inte det helt jäkla perfekt nu på vintern eller? Och så någon asball kappa över. Hur snyggt, alltså lätt den här, alltså för er som bor här, ni kommer se mig ute i den här x antal gånger tror jag. Så jäkla snygg, jag vet inte varför, men den är riktigt snygg. Bara typ så här, ja men vi ska ut på stan, vi ska luncha. Dra på sig den här och ett par höga stövlar. Och så typ en mössa om det är kallt. Jag måste prova med stövlarna på ifall det går. Vi kan testa med en stövel, för att de här är ju väldigt långa. Men alltså, åh vad snyggt, jag dör! Så ballt. Så jäkla snyggt verkligen. Och extra snyggt att man kan liksom vika upp dem lite i armarna. Man kan ha snöret vart man vill, om man vill ha det lite i mitten, om man vill ha det i på sidan. Fickor finns här uppe som är riktiga. Men den sitter ju så bra. Och jag känner mig så fin i den. Hörrni, vilken jäkla hal. Alltså jag kände verkligen att vi bara drog igenom det där snabbt. Men fick ändå till bra outfits. Och tyckte det blev en riktig pangvideo. Alltså hur mycket snygga plagg som helst. Jag kommer ju leva life i vinter och höst. Alltså dör. Men hörni, glöm nu inte koden MOAH15 som ger er 15% rabatt i en hel vecka hos NAKD. Något jag verkligen rekommenderar som sagt, det är att köpa till örhängen. När ni ska köpa en tröja, plocka med ett par örhängen. Det gör er en outfit under. De har massa fina ringar. De här finns även i silver om man hellre vill ha det. Plocka med en sån här scrunchie om ni också är som jag som gillar att ha tofs. För det gör också en outfit så mycket snyggare. För jag kan tycka att en vanlig tofs, alltså jag använder ju aldrig vanlig tofs för att det här sliter mindre på håret. Men jag tycker att vanlig tofs kan bli så himla tråkigt på något sätt. Sätter man till det här så blir ju det en detalj i outfiten och det tycker jag är riktigt nice. Att tänka så ett steg längre är verkligen något som gör att gamet med outfits steppas upp ett hack, och jag tror att väldigt många som gillar kläder kan hålla med om det. Smycken och små detaljer som kanske inte syns för sig men som blir stort i ett liksom. Jag kommer länka allting ner i beskrivningen och skriva namnet för så att ni lätt hittar bland länkarna. Ja,
Jag hoppas att ni tyckte om den här videon och jag hoppas inte att jag tjatat ut er med mina outfit-videos. Det verkar som att väldigt många tycker om dem och jag kommer fortsätta med dem så länge ni uppskattar att titta på dem liksom. Jag får alltid frågor om när kommer nästa video. Tack så jättemycket för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att följa mig på Instagram, glöm inte att prenumerera på kanalen och gilla video för fler outfit-videos, så ska jag se till att fixa det. Ni gör mig så stor tjänst när ni gillar mina videos, när ni sparar mina videos, när ni kommenterar på mina videos. För att det hjälper ju mig att fler hittar min kanal på rekommenderat och så vidare. Så att hjälp mig med att gilla den här videon, så ska vi se till att få många tummar. Tack för att ni tittat, puss och kram, hejdå!